Jag heter Stina Åkerlind och jag jobbar som HR-strateg på Academedia centralt. Jag har jobbat här sedan 2011. Att få jobba på ett bolag som Academedia som bygger helt och hållet på människor och den kompetensen vi har, det är bland det roligaste HR-jobb man kan ha. Jag brinner för HR-frågor därför att det är så kul att se människor utvecklas och se till att andra lyckas. Det är det som driver mig framåt. Jag har jobbat med rekrytering i flera år och där så kan jag tycka, trots att jag har gjort hundratals intervjuer vid det här laget, så tycker jag det är fortfarande lika spännande att höra människors livsberättelser. HR är det som i dagligt tal kallas för personalfrågor. Och det handlar om i stort att stötta medarbetare så att de ska göra ett bra jobb och trivas på jobbet. Så för en HR-medarbetare så handlar det om att vi ska stötta cheferna att stötta sina medarbetare i att lyckas. Och de arbetsområden som vi jobbar med, det kan ju till exempel handla om rehabilitering, rekrytering, organisationsfrågor eller andra HR-områden då som vi kommer in och stöttar upp med. Academedia, precis som andra företag, står inför en stor utmaning nu att hitta kompetent personal. Och i synnerhet för Academedias del så handlar det om att hitta behöriga och legitimerade lärare till våra verksamheter. HR kan bidra där när det gäller att attrahera, rekrytera, utveckla och behålla personal. Det är de områdena som vi är duktiga på. Det är där vi kan komma in och stötta våra chefer för att vi ska lyckas. En av de största utmaningarna som jag ser för dels HR men dels för företag generellt, det är att hitta kompetent personal. Det är ju verkligen medarbetarnas marknad just nu, så där gäller det att vi är med och hittar de bästa medarbetarna till vårt företag så att vi kan lyckas. Det jag tror att vi framförallt kan erbjuda våra medarbetare, det är den stora utvecklingsmöjligheten som vi har hos oss. Vi är ett stort företag, vi finns i hela landet, vi finns även i Norge numera. Man kan röra sig mellan olika befattningar, man kan utvecklas både uppåt och åt sidan. Och det tror jag är den största fördelen med att jobba hos oss. Det jag också ser som en stor fördel, det är att om man som individ är driven av att jobba i ett värderingsstyrt företag så finns det en stor möjlighet att vara med att utveckla Skolsverige. HR kan hjälpa chefer med att dels jobba långsiktigt med olika frågor. Det kan handla om att upprätta rekryteringsprocesser eller att jobba med arbetsmiljöpolicies och sånt som på lång sikt ska leda mot våra gemensamma mål. Till vardags är det lite andra ärenden, då kan det handla om personalfrågor till exempel, rehabärenden eller att man sitter i personalsamtal och hjälper till och stöttar upp som HR.